bom, bom, bom. Du som vandrar genom livet mot ett ständigt fjärran mål, stanna upp ett tag och grubbla. Är det någon som sett två hål? Ja, säg mig var. Var är hålen, vänner? Säg mig hålen, vänner. Undran och skräck jag känner. Var, var, var? Jag frågar. Var är hålen, broder? Säg mig hålen, syster. Sök en och let en tåligt. Är det dåligt? Hur han håll? Ström, ström, ström. Ström, ström. Well, well, well. Du kan suga som en galning efter smuts i ditt palats. Utan hål i apparaten byter smutsen bara plats. Du kan tjata, vädja, men du tonar knappast fram som den slugare bland frugare av sugare av damm. Så säg mig var i hålen, vänner. Säg ni hålen, vänner. Undran och skräck jag känner. Var, var, var? Jag frågar. Var i hålen, broder? Visa hålen, syster. Kärnan ska vara i skalet. Är det galet? Halleluja. Du är nitisk i ditt yrke, har en ambition av stål, men din framgång kräver tillgång till en särskild typ av hål. Människan blir trots ett par ögon, sen är öron och ett svalg, min det lysande bestulen på sin lysande detalj. Så säg mig, var i hålen, vänner? Ser i hålen, vänner? Undran och skräck jag känner. Var, var, var? Mig undras. Var i hålen, bröder? Pass på hålen, systrar. Mycket må vara möjligt. Hele löjligt. Utan hål. El är inte bra. Utan hål. Ingenting att ha. Utan hål. Bara fel. Utan hål. Ingen el. Utan hål. Var de sex? Nej, nej. Var de tolv? Nej, nej. 103? Nej, nej, nej. Två tysta snälla hål. Satt de glest? Nej, nej, nej. Fog de runt? Nej, nej, nej. Var de strunt? Nej, nej, nej. Två viktiga små hål. Så säg mig, var är hålen, vänner? Ser ni hålen, vänner? Var är hålen? Var, var, var? Gå ut och sök. Ja, ja, de hålen, bröder. Finn en hålen, syster. Snok en och let en tåligt. Eller dåligt. Eller tokigt. Visst ett ruskigt hopplöst. Utan hål. Ja. Men det är ju fantastiskt. Ja, det kan man ju säga. Det är en ny vecka. Det är det största folkbildningsprojektet på jordens historia. Det grundar sig på en amerikansk stingoperation. Mm. Det handlar om folkbildning. Det handlar om att skapa en bild, en optik som människor förstår och kan ta till sig så att de kan ändra på sina känslogrunder och värderingar och utvecklas som individer. För bara om individen utvecklas så kan samhället utvecklas. Ja, been there, done that. Mm. Nu mal vi på, för nu, jävlar, så skriver vi den 19 september 2022, och då är det ny vecka. Då är det måndag och då är det dags för ett måndagsmys. Ja, vad kan man säga? Det är helt otroligt. Ni ska som alltid ha det största av tack för det ni gör i det här folkbildningsprojektet. Att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Att ni ägnar er åt upplysning till ledning och vidare upplysning av er omgivning och era medmänniskor. Det är helt fantastiskt. Ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegram-tjänsten. Och som vanligt, ett stort tack för att ni följer underpoddar och så vidare. Och ja,
det verkar som att några har blivit intresserade av den här figuren, generalen Patton. Det verkar vara amerikaner också. Det är märkligt. Mm. Har man sett, ja. Mm. Det här folkbildningsprojektet verkar ha varit planerat väldigt länge. Kan det vara på något annat vis? Mm. Den djupa staten håller sig med väldigt lång planeringshorisont. Djup. Mm. Väldigt, väldigt långa tidsintervall. Mm. Kan man bryta det här om man ska säga att man ska spela strategiskt spel mot en sån motspelare utan att ha en längre tid verkande planering? Går det överhuvudtaget? Hur går det till då? Jag vet inte. Är det någon som kan berätta det för mig kanske? Ja, jag tror inte det faktiskt. Jag tror att det är så att man måste hålla sig med sån planering. Jag tror det. Mm. Den senaste tiden har ju varit lite märklig också på nätet. Det är mycket som har förändrats i beteenden hos plattformarna. Mm, det är konstigt. Måste man kanske ha haft med i beräkningen vad de här techjättarna höll på med? De startades av underrättelsetjänsterna och ja. Och hur gör man då? Det blir ju på något vis av nöden tvunget att infiltrera det här på något vis. Alltså korrumpera korruptionen, om man säger som så. Mm. Ja. Vad handlar allt i grund och botten om? Det handlar om det valutafinansiella systemet. Ja, det monetära systemet. Mm. Det gör ju det. Det här med enskilt kontrollerad räntebelastad skuld som allmänt betalningsmedel. Ja. Vi håller på med det ganska länge. Jag har försökt då på Almedalen och sådär. Något decennium sådär. Mm. Jag har gjort det faktiskt. Vi pratar med kontantnalle och de här lirarna. Alltså kontantupproret där. Alltså Björn Eriksson. Ständig hedersordförande för den hedliga firman Interpol. En svensk ämbetsman. I ljuset av då Stockholmsbyråkratins göranden och låtanden. Och förehavanden kanske då. Över historiens gång där. Är det någonting bra det, tror? Eller menar han på allvar att han är så jävla urbota korkar så han har inte fattat någonting? Tullen har varit chefer också. Där verkar det vara lite stökigt just nu, va? Mm. Mm. Ja, just det. Han har ju suttit lite här och var. Han sitter väl i RF nu också. Hur var det med här med knattelagen just som möjligen 15-åringar i vart fall då, som spelades på de matcherna också, va? Mm, konstigt det där. Om man från tillsynshåll då påpekar det här när det gäller då Svenska fotbollsförbundet och de här, då blev det jävligt tjurigt. Alltså bara då kom det någon engelsk professor där som var expert på det här spelfusket och sådär och sa liksom att det här har hållit på liksom hur länge som helst. Alltså Sverige är världsledande på det här med fotbollsfusket och spelet. Mm. Spelbolag på Malta, har vi några sådana i Sverige? Ja, men inte den här. Penningtvätt, det håller vi inte på med heller, va? Det är bara Swedbank och de här som gör det och SEB och dem. Mm, inga andra. Och det, terroristfinansiering, det finns inte i de kretsarna överhuvudtaget alltså. Och eftersom bankernas uppgift i de här sammanhangen när det gäller då till exempel kontanter är det att motverka terroristfinansiering, så tycker man det är fullt lämpligt om att ett företag som Ericsson tillåts hålla på, och att dessutom Ericsson med bästa vilja i världen inte kan sägas vara särskilt fristående ifrån SEB där. Det verkar ju lite märkligt. Har de missat det helt på Finansinspektionen då? Det här med terroristfinansieringen. Jag visste, jag gick inte att åtala de här personerna för det. Nej. Det är alltså enskilda individer som ska hållas till ansvar för den typen av verksamhet. Inte stora bolag som tvättar substantiellt större belopp. Det är alltså inte dem man ska hålla ansvarig för de här grejerna. Fast det är ju också lite konstigt. Det här måste man ju veta om man ska motverka den djupa staten. Så man måste ju någonstans också... Ja, man måste ju spela de som kan spela så där. Man måste ju lura kanske en sån som en kontantnalle lite grann här. Det kan man inte heller utsläta. Han kan ju faktiskt vara... Ja,
Han var ju landshövding i Norrköping och klippte rätt mycket band och så ställde upp små teaterpjäser och sådana här grejer. Gjorde väl ingen större succé där, kan man säga så här. Men han gjorde ju inte det. Det var rätt många som tyckte han var rätt skrynklig typ, eller han. Ja, det var ju det alltså. Ja, han var ju det. Lite udda kanske, som sagt alltså. Och penningtvätt är ett svepskäl för att slippa kontanter, så har man då skrivit i en debattartikel i Svenska Dagbladet, bland annat kontanterna alla har skrivit under den här då. Verkar ju väldigt märkligt det där alltså. Mm. Verkar sitta ihop på något konstigt vis som man inte riktigt vill redovisa än. Varför inte då, tror jag? Ja, det kan ju vara så att det här måste så att säga gå i en viss takt, alltså 112-114 steg per minut ungefär. Mars, alltså. Ja. Det kan ju vara så, alltså. Mm. Jag vet inte. Eller gör jag det? Kanske jag gör faktiskt. Ja, som sagt, det drar ihop sig. Något så ända in i helvete nu alltså. Den här, ja, djupa statens livmoder, ja, Skökan Svea. Mm, verkar vara lite, ja, det verkar spantat på något vis för att svenska folket ska göra en upptäckt liksom. Men det är ju kanske lite sådär, ja, det var väl det som var problemet ändå, det här med att den falska solidariteten, den var ju liksom, den låg ju på individuell nivå. Så det går ju bra så länge man upplever att man har fördelen själv, och därför håller man på då och tror att alla andra håller inte på, sen håller alla på istället. Och så blev det just inget samhälle av det här. Det är som sagt spantat och klart för upptäckten av att det svenska folket eller den svenska befolkningens välstånd har faktiskt offrats på den falska solidaritetens altare. Det är ju ingen som tror längre på det här fablernas värld alltså. Nej, det är faktiskt inte det. Och hur ska man veckla ut det här? Ja. Ja, det här med valet kommer vi tillbaka till alldeles strax. Det gör vi ju. Det är ju lite udda, det får man ju säga. Och Sverige ska ju vara ett föregångsland då, alltså vi ska ha ett föregångsmannaskap till Ukraina då, som avmilitariserat och avnazifierat. Det kan man ju kanske tänka på då, det här. Faktiskt. Ja, ja. Ja, det är lite speciellt. Alltså det finns ju en hel del Hitlerromantik på sina håll alltså. Och det kan man ju säga. Och just det här med att inte angripa den djupa staten i så mått då. Och säga att Hitler var ju han som styrde det där. Vem fan tjänar på det där egentligen? Vem tjänar på det där? Jag vet inte. Jag är helt osäker faktiskt. Och det är ju lite speciellt här. Och när man motverkar det här systemet så måste man ju så att säga vidta mått och steg för att kunna spela ut det. Det ska vara lite överraskningsmoment som kommer in i bilden då. Och man måste ju på något vis tvinga den djupa staten att agera på ett sätt som verkar självförgörande i det här. Alltså så begränsar handlingsfriheten så mycket så att det finns bara en väg att gå helt enkelt. Och det blir helt för mycket alltså. Det blir en riktig jävla skrattretande, löjeväckande optik alltså. Och det får man nog säga att vi har kommit dit alltså. Sveriges Radio tar upp idag faktiskt här, så smygfilmar bilkamerorna förbipasserande kan bryta mot lagen. Vad dumt alltså. Ja, de verkar filma allting överallt alltså. Hela tiden. Och det där är ju liksom en detalj som är lite speciell. Om man tänker efter så här då och vi har ju varit inne på det några gånger, det här med geofencing och sådär. Och i Calcutta då, som när de inte diskuterar John Cleese förehavanden i Umeå och Luleå då, så här. Och vi kommer tillbaka till det också. Det är naturligtvis också en riktig setup. Det är klart att John Cleese förstår att han höll sin, ja, eller sina framträdanden på engelska, tror jag. Man får utgå ifrån att han begrepp det själv och sen anför argument att de är oartiga och fega och löjliga och dumma i största allmänhet sådär, och att det beror på att de inte kan engelska. Jag är inte säker på att han tror på det själv ens alltså. Och det som är lite tragiskt är att folk inte noterar att han faktiskt säger det rakt ut och inte tänker på att han är ju engelsman, och förmodligen har han framträtt på engelska utan att den skulle veta då. Det är ju lite sådär alltså.
Ja. Men överlag alltså, det måste ju ändå vara så att man får nog hålla koll på vad den djupa staten håller på med. Annars blir det ju svårt med den här planeringen, eller? Det måste man nog ha. Liksom en rätt så klar uppfattning om hur det ser ut i verkligheten och fungerar. Det tror jag nog. Vi kan utgå ifrån det i alla fall. Det verkar inte fel. Om vi säger som så alltså. Och när man då i Västernorrland i ett P4 då stänger av en nämndeman från sin tjänst i augusti då, så han misstänkt för inblandning i en svår misshandel där i Sundsvall. Och ja, en man hittades allvarligt knivskadad av en förbipasserande, och nämndmannen stängdes av efter att en förundersökning inleddes där personen är misstänkt för förberedelse till grov misshandel. Och ja... Men det här leds nu alltså särskilda åklagarkammaren i Stockholm som handlägger misstankar om brott begått av poliser, åklagare, domare, riksdagsmän och vissa andra befattningshavare. Mm. Ja, hur är det där egentligen när de är åklagarväsen, de här? Robert Bryan, han tyckte det handlade om det svenska rättsväsendet någonstans i det här. Mm. Ja, man skulle kunna tänka sig att lite geofencing kanske skulle vara på sin plats, spatialdata och sådana här. Mm. Kan det vara så? Ja, men om Tesla avlyssnar bilarna, så eller jag vill säga, Tesla filmar allting, då verkar ju så att säga kapaciteten att hämta in informationen verkar ju vara liksom rätt påtaglig på rätt många håll alltså. Om till och med bilarna börjar göra sånt alltså. Mm. Och någon styr över det där. Ja. Det där är konstigt. Skulle man kunna ha tänkt på det när man har planerat det här kanske? Ett sånt där gäng när firman Faceforce höll upp sig. Men Spaceforce åtminstone. Mm. Skulle man kunna ha tänkt på det här? Skulle det kunna vara så att de inte, de struntade i det, de upptäckte att det var bra, men så sket de med det då? Eller? Hur kan det vara här egentligen? Det där är svårt att veta. Kanske för några, men inte för alla längre i alla fall, det är helt säkert. Ja, det är lite udda faktiskt, nästan rent ut sagt det här nu. Det är upplagt alltså, det är uppdukat, det är framställt, det är riggat, det är bäddat. Mm. Och nu ska det liksom bara lösas ut på något vis. Det är ju väldigt, väldigt speciellt alltså, får man nog säga. Mm. Så där alltså. Och man kan bara hoppas på att människor förstår vad som väntar dem som bara följer med. Alltså utan att ens försöka tänka efter lite längre än en millimeter. Alltså man försöker anstränga sig inte. Det är motviljan helt enkelt. Och från rysk sidan ser man nu att Polen har gjort en del dåliga saker. Den här presidenten där, han bör hållas ansvarig för rehabiliteringen av fascismen här. Och det är ju svårt att säga den här, så där med avnazifieringen av Sverige, vad skulle det kunna ha bäring på för något? Mm. Ja, det fanns väl någon politisk sekreterare där i något sammanhang, vill jag minnas, alltså, som var förtjust i nazistuniformer där och så. Mm. Tycker om att sätta på folk de här, sen så bra bilder att visa upp kanske. Mm. Det är inte konstig verksamhet alltså. Det måste man väl nästan anse. Lite obskyr. Ja, den här polska presidenten Andrzej Duda, han bör åtalas för sina ord om att Ryssland ska kompensera för skadestånd från andra världskriget, eftersom han genom att göra det här kommer att rehabilitera fascismen, sa statsdomarens talman Vaclav Volodin. Och ja, det där är ju lite speciellt alltså. Det här med att verka och vurma för den djupa statens fortbestående alltså. Mm. Det verkar helt jävla oseriöst alltså. Mm, är det inte det? Jag tror det faktiskt. Jag tror det. Ja, det är som sagt, det är samma tema och det är bara liksom mer och mer tydligt. Det blir en allt klarare optik hela tiden. Och vad ska vi säga? Det kommer i Aftonbladet idag att så gör du om din el stängs av i vinter. Och
Ja, och då blir hushållen strömlösa först. Alltså då börjar preppers få uttala sig i Aftonbladet här. Det var ju bara sagor förut. Och foliehattar, nu står det i Aftonbladet. Nu foliehattar då Aftonbladet här i vad det går. Det är ju konstigt, är det inte det? Jag tycker det verkar lite märkligt. Faktiskt. Mm. Det tycker jag verkar lite märkligt. Ja. Så gör de om din el stängs av i vinter. Ja, hur är det där med prisbildningsmekanismer på energimarknaderna? Ja, dieseln går ju upp nu igen och bensinen går ner. Och oljepriset, vad tar det vägen någonstans? Har det med sakerna att göra ens längre? Ens? Nej, det verkar konstigt det här. Det verkar inte funka på det sättet man har beskrivit. Nej, det är konstigt också. Mm. Ja, som sagt, alltså, det är ju lite nästan tragikomiskt. Så dumt och uppenbart löjeväckande som det är. Men vill man inte, ja då vill man inte. Och vad man inte vill för, ja det saknar i alla fall inte bäring på egennyttan. Det kan vi vara helt säkra på. Och man kan väl säga så här att det moraliska förfallet speglas inte till någon liten del i det här sammanhanget alltså, hos individen. Motståndet mot utveckling i det här. Det är ju trots allt så, det ena är för det allmännas bästa och det andra är inte riktigt det. Alltså, nej, det är ju inte det. Det är ju lite sådär speciellt får man också säga i alla fall. Och ja, vi har en girighet som sitter rätt så djupt rotad i den svenska folksjälen. Och det är ju lite tragiskt kanske. Och så har vi dolt ändå bakom en ridå av skenbar humanism och altruism. Är det inte fantastiskt att säga hur det blev? Ja. Tänk vad fantastiskt det är. Sköt dig själv och skit i andra. Mm. Det är ju seriöst. Alltså, det blir ett bra samhälle på det. Man kan säga att det är en utmärkt utgångspunkt för att bygga samhälle på. Eller? Eller inte alltså. Ja, och erkänna att man har varit grundlurat hela livet, det går inte för en svensk helt enkelt. Och man hissar demokratiflaggan utan att någonsin sätta ner och tänka igenom vad orden egentligen betyder i de här sammanhangen. Det är ju liksom så. Vi skriker, vi är demokrater. Och skriker vi bara högre så blir vi ännu mer demokrater. Mm. Så. En demokratisk monarki bor vi. Det låter inte ett dugg konstigt. Och reflektionen över det, nej, det kan ju inte vara något fel på det. Vi, de, många som inte vet riktigt vad det betyder, men det kan ju inte vara något fel, för det hade väl någon sagt något ändå. Alltså för, och ja, vi, för man gör ju det här för sin egen skull trots allt. Alltså det kanske ingen annan gör det, man hoppas ju på det i alla fall. Att det finns folk som gör det här för andras skull, för själv gör man uppenbarligen inte det. För då hade man ju tvingat sig själv att sätta sig in i de här frågorna. Där har vi det här i ett nötskal alltså. Man vill ha de här, när vi är demokrater. Det är lite grann konstigt, de här vidlyftiga begreppen som går att tolka lite hur som. Det är speciellt. Det är mycket speciellt skulle man kunna säga. Ja, fantastiskt helt enkelt. Och som sagt, det här med symboler och så vidare, med flaggor och... det där är lite... ja, som tecken liksom. Ja, det räcker liksom inte med faktiska händelseförlopp, faktiska konsekvenser, faktiska individer i det här. Och deras historik, vad som har förevarit. Att dra en punkt mellan nu och då, att extrapolera den här linjen framåt för att se vad det här möjligen kan ha bäring på för någonting. Det är jävla märkligt alltså. Mm. Motviljan mot det, vad beror det på då? Mm.
Kan det vara samma anledning som varför man inte väljer att eller kritisera den rätt så framträdande globalistfamiljen vi har här i landet alltså? Kan det ha med det att göra? Det får man tänka ut själv helt enkelt. Fantastiskt, fantastiskt, fantastiskt. Innebörden av den amerikanska flaggan. Donald Trump hade ett rally i helgen och som sagt, diskussionens vågor går höga kring vad egentligen innebörden av den här Stars and Stripes är för någonting. Det är ju det. Det är ju det. Ja. Och om Antifa är kartlagd och dokumenterad i detalj sedan jättelänge tillbaka. Då kom man aldrig på den idén ändå. Alltså att man skulle ta de som satt liksom en våning upp där på cigarrplanet lite mer helt enkelt. Man kom aldrig på liksom att man skulle hålla ögonen på dem. Man kom aldrig på att man borde kanske avlyssna den politiska adeln lite grann och så här. Men när man skickar hit den nationella säkerhetsrådgivaren för en popstjärna hamnar i blåsväder efter fyllebravader på stan liksom en natt. Aha. Det hade ingenting med abolition att göra heller. Eller hade det kanske? Ja, jag vet inte faktiskt. Det kan vara så att det har lite med abolition att göra det här och det är ett begrepp som kommer tillbaka i det här. Och ja, herr Beckman, Henrik förnamn då, han har i alla fall slutit sig till idén om att Space Force har knappast rullat tummarna hela tiden och det får man väl säga är en kärnfull sammanfattning och ingen överdrift alltså. Så kan man ju säga i alla fall. Ja, och den där var nog på bollen ganska tidigt, alltså där med Space Force. Det var nog lite äldre egentligen i konstruktionen än vad man har så att säga låtit meddela allmänheten. Och det var ju som det vi läste förra gången eller igår, eller i fredags va? Om det här med ja, det var någonting med den här Mar-a-Lago där och någon information och sådär. Det måste ju legat planlagt rätt så länge tillbaka, eller lång tid tillbaka, tidigt. Hur var det där egentligen? Mycket, mycket märkligt faktiskt. Ja. Underlivsporslinet är på hugget nu naturligtvis och han säger att man kommer fatta beslut om det här med att köra 2024 igen och sådär, men ja, tidigt alltså, sådär kommer han, tror, ja, han kan inte svara riktigt än alltså, men han kommer att vänta efter mellanårsvalet i november för att komma till en slutsats i det här alltså. Och ja, man vet ju inte. Vad är det här för något? Det är underlivsporslinet en president eller en resident? Har han några kopplingar till Kina? Har han några kopplingar till Ukraina? Har han några ekonomiska kopplingar till de här två länderna? Till exempel, det finns flera. Så. Kanske. Det finns en massa sådana här konstiga saker. Hur var det med den här räden mot Mar-a-Lago förresten? Han fingrade den också. Jo, det hade han ju. Ja, just det. Men verkligen, det verkar ju jättekonstigt att han är så slafsig, han som kommer från New Sweden och allting. Och hans son som hyrde, vad heter det här? House of Sweden, eller va? Ja, man vet ju inte faktiskt om det har med något att göra sådär. Så. Faktiskt. Jaha, och men med avseende på det kommande svenska föregångsmannaskapet för Ukraina då som ett avmilitariserat och avnazifierat land, så kan man ju knappast tolka utvecklingen på väldigt många olika sätt nu då. Inte om man ska vara intellektuellt hedlig i alla fall, det kan man ju inte säga. Den intellektuella heden i behåll då. Och ja, som den djupa staten stacklade paladin, så är det bara att följa instruktionerna numera. Och det handlar om Alex Schulman då. Och är det någon som ens överväger att Kristersson inte är stacklad? Hur var det med det där valet egentligen? Dök det inte upp 100 000 röster sådär? Så det är rätt många röster alltså. Och ingen spårbarhet är det på de här rösterna egentligen. Eller det är ingen spårbarhet alls på dem. Det finns ingen signatur på rösterna sådär, som röstsedlarna är likadana alltså.
Det där är ju märkligt. Så dök det upp då. Det verkar ju väldigt konstigt. Och länsstyrelsen kan ju ändra på det här lite godtyckligt också. Det verkar liksom som att hela systemet på något vis är skapat för att ge intrycket av att vara väldigt seriös. Men i själva verket är exakt så jävla oseriöst som man har kunnat göra det. Utan att vara helt säker på att man kommer åka fast alltså. Det är ungefär på den nivån det här handlar om. Mm-hmm. Ja, det är ju lite speciellt alltså. Och ja, det här är ju lite udda. Alltså det här med att Sverigedemokraterna och Moderaterna då. Ur perspektivet att vi ska då utgöra ett föregångsland då på något vis här. Mm. Ja, för Kristersson där, han har väl lite i bagaget med adoptionscentrumet jag får med. Och ryktena går ju lite i sväng där om att han har nog tänkt att ha en speciell utrikesminister, men det vet jag ju inte än sådär, men men det skulle ju vara liksom en tjusig optik ändå, alltså. Andra länder skulle naturligtvis, många länder i FN skulle tycka det var ett fantastiskt val, alltså en stor humanist. Så med gamla Lundin-kontakter och så vidare. De är för övrigt inblandade i lite sådana här olika rättsfall, kan vi säga. Ja, det är lite konstigt här alltså. Det är lite konstigt. Och många av er börjar bli liksom, ja, börjar få ner klorna i det här ordentligt alltså. Det känner jag igen. Den där, ja, den där jäveln liksom. Ja, och så vidare. Ja, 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 ja. Alex Schumann skriver så här idag alltså. Kristersson har gjort det här bra alltså. Här har han varit skickligt, enveten, noggrann, inte lämnat något slumpen. Under hela valrörelsen har vi inte gång på gång sett honom stå där med den lilla brydda uppsynen med höjda häpna ögonbryn. Och han har frågat sig, ja, vad det verkar från hjärtat i alla fall. Hur kan det vara så svårt att begripa att det är helt rimligt att samarbeta med SD, ett parti med så starkt väljarstöd? Ja, det kan man ju inte avvisa, det vore ju inte demokratiskt. Nej, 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 precis alltså. Men det är ju lite grann det här att vi har ju vår valhemlighet istället för, har vi val, istället för valsäkerheten då. Det vill säga att det inte pågår valfusk och sådär, så har vi, så slipper vi avslöja vad vi röstar på då. Mm. Det är ett bra val. Mm. Det säger lite om svensk moral och så. Vad är den här integriteten man ofta pratar om? Vad beror den på egentligen? Och då säger ju många då, men har man inget att dölja så behöver man inte sådana här, just det. Men problemet är ju det att man vet ju inte vem som sitter på kontrollspakarna till övervakningen. Det är ju där det ligger. Alltså är det enskilda intressen, ja då är det ju ett helvete alltså. Så. I det bästa av världen så är det naturligtvis, ja. Man kan väl säga så här att det får inte finnas mer kontroll än vad det finns moralisk resning hos befolkningen. Och det kan man ju säga, det är ju ett katastrofscenario för svensk vidkommande. Eftersom det finns noll andlig moralisk resning i befolkningen. Mm. Det innebär att vi skulle ha laglöst alltså. Men det förstår ju folk då, i gemen i alla fall hjälpligt, att det är nog ingen bra lösning, ingen bra början alltså. Det är väl så, va? Mm. Det kommer att bli lite tokigt det här med krigsherrar. Det har visat sig över jorden rent historiskt alltså. Mm, det finns alltid pigga, käcka gubbar som kan bilda liga ordentligt. Mm, på bättre sätt än vad andra kan helt enkelt. Och som faktiskt till och med kan föra stridande förband upp till kompanistorlek i till och med medelsvår terräng alltså. Mm. Och då är inte det, ja, det kan man ju säga. Det är säkert, man kan nog kalla det för svår terräng också om man ser till den moralfilosofiska aspekten alltså, i det. Ja, det där är ju lite eljest helt enkelt. Och Kristersson har ju sagt det här många gånger och alltid med samma liksom konfunderade ansiktsuttryck, som om världen blir galen. Så, och som ställer frågan, och att han är förvånad och nästan lite tagen på sängen, finner sig i att återigen formulera något som borde vara självklart för alla, att samarbeta med SD är inte det minsta konstigt. Alltså det är helt i sin ordning. Ja. Och hans vänner på högerkanten har åkt med på resan. Inga problematiseranden överhuvudtaget. Och Ebba Busch och Johan Persson alltså. Vad säger det om dem då, tror du, i så fall? Mm.
Men borde inte Jim ha liksom den idén liksom att det verkar ju kladdigt det här med Kristersson alltså. Mm. Det verkar kladdigt. Mm. Och det är naturligtvis helt färdigsanerat i alla avseenden. Och det här med att gränsen går vid ett samarbete med Ryssland, det är naturligtvis... Du undrar ju vän av ordning i så fall, om det går en gräns där, hur fan blir det då om det visar sig då att det finns en strategisk samverkan, en planering bland de intressen som motverkar den djupa staten? Hur fan, hur ska man förhålla sig i förhållande till det då, i så fall? Mm. När det blir så här. Men det är ju just det där, hur är det med det här valet egentligen? Vad har det för legitimitet? Mm. Vem är det som bestämmer här egentligen? Mm. Ja, mycket amerikansk närvaro finns det i alla fall. Och det verkar liksom på något vis konvergera. Mm. Nästan som en kramp alltså. Mm. Det är krampaktigt nu. Det är ingen rörelse knappt, alltså det är stillhet på något vis. Snudd på. Och det här med regeringsbildningen verkar ju kunna ta en rejäl stund. Alltså man börjar flagga upp för ända bort i november och såna här grejer. Mm. Och de som är mest optimistiska, de säger att det kanske är i slutet på september. Mm. Ja, det där är märkliga grejer alltså. Det är märkliga grejer. Mm. Men det är som sagt, det handlar om... Finns den djupa staten, det är det första. Så sen så finns det någon idé någonstans. Om man försöker motverka den här strukturen och dess fortsatta existens. Mm. Ja, jag vet inte faktiskt. Det är, ja, det är bara helt självklart alltså att SD måste få en plats vid bordet. Och det kan ju vara så i det här systemet för att det ska exponeras vad det här är för någonting också. Mm, det kan ju vara så alltså. Och ja, det vart ju då någon form av grodkokning av det här. Till slut så tyckte ju folk att det här faktiskt var någonting att ha då alltså. Mm. Fast vad som var vad i det här, det vet ju inte vi än riktigt. Eftersom det går ju inte att följa valet på det sättet. Alltså spårbarheten är ju faktiskt exakt noll. Och därför är ju valsäkerheten också noll. Mm. Alltså att man gör ett sånt system överhuvudtaget, det känns ju lite grann som att det är grundat på ett syfte på något sätt alltså. Det är väl att man ska skapa möjligheten för någonting som man kanske inte har meddelat befolkningen om att man tänker ägna sig åt. Mm. Så. Och ska man då så ska få någon rätsida med det här, då vill det nog till att man inför då överraskningsmomentet i till exempel militära doktriner igen. Mm. Var det inte det Donald Trump sa kanske? Jag vet inte. Sådär alltså. Högersidans bästa trick var i alla fall att övertyga världen om att djävulen inte fanns alltså. Och Alex Schulman känner sig lika lurad som alla andra. Jag känner inte ens den där kalla ilningen längs ryggraden som jag alltid gjorde förr. Och jag slås av att jag är lika lurad som alla andra. Jag läser i tidningarna hur man nu diskuterar om SD ska få en plats i regeringen eller om de bara ska vara regeringens största eller regeringsstöd på tre. Och märker att jag inte längre reagerar med avsmak. Jag känner inte ens den där kalla ilningen längs ryggraden som jag alltid gjorde förut. Och det där är ju liksom, vad ska man säga, en skenhelighet som är signifikativ för herr Schulman i den meningen. Därför att han har inte klagat ihjäl sig på den djupa staten han heller. Så det här blir ju lite så att säga ett spel för galleriet, men ett nödvändigt spel för galleriet för folkbildningens skull. Alltså folk måste förstå, folk måste se. Eller se och sen förstå då i det här. Det är ju så det måste gå till. Alltså den spelordningen måste råda i det här. Så i min egen förblindning vänder jag mig utåt för att få perspektiv. Vad säger utländsk press om det svenska valet? Amerikanska politiker skriver SD som i decennier har stötts ut av svensk politik på grund av sina rötter i nynazistiska grupper. Och ja, som sagt, vi tänker Ukraina då. Men vad konstigt det där. Är det verkligen rent och hur vet man det i så fall? Står nu för första gången på gränsen till verkligt inflytande i svensk politik. Antingen inom en eventuellt Kristersson-regering eller som stödparti till den här då. Jag läser och tänker det här, så alltså vad folk i utlandet läser om Sverige, och då kommer ilningen av obehag tillbaka.
Det är så kallt och rått och det är sant alltså. Reuters skriver invandringsfientliga att Sverigedemokraterna går om Moderaterna som Sveriges näst största parti och är störst i oppositionen. Ett historiskt skifte i ett land som länge varit stolt över tolerans och öppenhet. Ja, hur är det här egentligen? Är det den här falska solidariteten kanske? Kan det vara det? Det kan kanske vara någonting med sånt. Jag vet inte. Ja. Den plötsliga klarsynen är rätt drabbande. Det har verkligen hänt. Alltså, ett parti som föddes ur nazismen har inte bara blivit Sveriges näst största parti utan välkomnas också in i det politiska etablissemanget av de högerpartier som blev besegrat. Alltså. Nu ska vi väl kanske inte förhäva oss en gång till där, Schulman. Alltså, nu får du fan snäppa upp det lite här. Alltså. Hur var det med sossarna och samröret där egentligen? Djupa staten finns den överhuvudtaget? Nej, det finns, verkar inte kännas vid det alltså. Eugeniken, rasideologin, social ingenjörskonst, Gunnar Alva Myrdal och så vidare. Har jag missat något? Jag har missförstått det här antar jag. Margaret Sanger, Planned Parenthood International, fosterhandel. Nej, okej. Ja, men då vet vi ju det. Men Schulman, han har tagit upp det ganska mycket, tror jag, eller nej? Det kanske han inte har, nej. Nej, det verkar ju inte så. Jag vet inte, det verkar konstigt. Alltså. Den här plötsliga klarsynen är drabbande. Är det klarsyn det här, eller? Selektiv klarsyn kanske, möjligen. Men då är det fan om det kallas klarsyn, alltså. Men det vet man inte heller med språkvården av idag, alltså. Ja, det är ju alltså, ja. Schulman har sett en bild flimra förbi utländsk press och en illustration som har publicerats i många tyska tidningar. Pippi Långström står och blickar upp på en svensk flagga där det gula korset flyter ut i det blå och bildar en svastika. Jaha, hur var det med den där polacken, den presidenten där? Det var en röd svastika. Vad har de gemensamt de här? Finns det telefoner ibland? Finns det underrättelsetjänster? Det moderna kriget, vad består det av egentligen? Vad är den största och helt avgörande beståndsdelen av moderna krig? Har det någonting med det här att göra? Jag vet fan inte. Alltså, eller kanske jag gör det. Alltså, ja, och sitter här och spelar apa bara. Ja, det gör jag ju såklart. Alltså, det vet ju ni. Men ändå alltså. Det är i alla fall så de ser på oss, tror Schulman. Och här hemma är det vi som att vi fortfarande drömmer. Det är dags att vakna. Och det kan man väl... Visst alltså. Visst. Och man måste ta delar av elefanten alltså. Och som någon uttryckte det rätt förtjänstfullt i någon diskussion, en tråd. På min sida där på Facebook så var det ju så att det finns inga stora intressen för att ägna sig åt någonting egentligen att slicka på en elefant. Det där kommer ta en helt vedvärdigt lång tid alltså. Ja, nu får vi hoppas att de har lite sträv tunga i alla fall så elefantskinnet går bort någon gång sådär. Alltså. Ja, då kan börja slicka i sig köttet i alla fall. Jag vet inte. Hur som helst. Men det är lite tragiskt faktiskt alltså. Och ja, som sagt, Alex Schulman är väl medveten om vår grundlag, regeringsformen angående abolition. Alltså varför tar han inte upp den frågan i DN och varför ältar han enbart om korvar och SD? Ja, det är som sagt, det är väl det ungefär vi talar om i det här. Det finns ju, den här klarsynen, den är ju liksom inte pinsamt, selektiv, det är den ju inte, utan den är ju närmast liksom, man blir ju spyfärdig mer eller mindre. Nej, det blir man ju naturligtvis inte, men man kan flina åt den och undra, vad ska det verkligen behöva, är det så jävla illa alltså, är det så här jävla illa? Ja, det är ju fantastiskt alltihopa, det måste vi ju säga, det håller vi med om. Ja, kära vänner, det är ju en tid som vi aldrig har upplevt tidigare. Och ja, det så är det ju med viss naturlighet naturligtvis, men nu är det väldigt speciellt och nu blir det faktiskt som jag sagt tidigare alltså. Det blir ännu mer dramatik. Ja, sådär. Det här blir dramatiskt värre alltså. Och ja,
som sagt, det här med brittiska drottningens salig hädangång. Sachsen-Coburg-gåta. Har vi blivit filial åt det? Skrev ju Karl Gerhard en gång i tiden i En katt ibland hermelinerna. Det är en bra text också. Man måste kunna 10-15 sådana här låtar, texterna till dem. Alltså, det är ganska viktigt. Alltså, man lära barnen tidigt. Alltså, så blir de så här glada. Nej, men det är ju det där, säger ungen. Och liksom så här, haha, liksom. Ja, sådana som balladen av Gustav Blom från Borås. Och ja, möte i monsunen. Och här är den sköna sommar. Och Fritiof i Arkadien. Och sådana av Tåb, de där senare. Och ja... Det finns en hel del människor som faktiskt inte bara bedrev öldrickning och spritdrickning i någon pelarorden och sådana där grejer. Alltså. Mm. Det fanns en del killar som kunde tänka. Alltså. Per Albin tyckte sådär om dem där faktiskt på rätt in också. Det var inte så jävla lyckat alla gånger. Nej, det var det inte. Men kompisar med Gestapo var det med en del. Torsten Nothin var väl det också. Lite grann där, tror ni, min max sträcker sig ända ner till och över Gestapo. Vi var där man låste in. Låste man inte in han? Haiby, Kurt Haiby. Var det inte något sånt? Det med Keynes och Haiby-affären. Var det inte något sånt där rättsröt affär? Jag tror det var det, va? Men inte fan. Men det var bara det. Och sen var det aldrig något mer sånt, tror jag. Nej. Ja, men det är bra att veta det. Men det här kan ni ju kolla upp då, Keynes-affären och Haiby-affären. Det handlar ju lite grann om det att ni ska vara självsökande i det här också. Nu finns det här och sen så vi kommer tillbaka till det alldeles strax, det här med självsökningen och varför det har blivit som det har blivit till stora delar alltså. Och jag kan ju säga att från början så gick väl jag rätt hårt på det där, för jag var ju liksom rätt förargad under en period där. Av olika anledningar på situationen. Och ja, men jag fattar inte riktigt det där, vad det var som egentligen hände då. Så där, och det var liksom rätt så inblandad då, kan man väl säga. Om man är lite återhållsam i uttrycket. Då, så där. Och ja, det är lite udda faktiskt det här nu. I de här sammanhangen. Och det här med dollarn till exempel. Vad händer här på världsmarknaden i de här sammanhangen? Det där är lite konstigt alltså. Alltså som sagt, det är svårt det här med att göra så att säga geopolitisk analys på det finansiella planet om man inte förstår vad pengar är. Det kan man säga. Och det blir ju lite tokigt då. Liksom hur ser den mekaniska funktionen ut? Varför blir det stagflation för egentligen? Och så. Och det här med inflation, vad är det för någonting ens alltså? Och så vidare. Vad beror det på? Hur ser dynamiken ut i systemet mellan realekonomi och finansiell ekonomi i de här delarna? Vad beror det här händelseförloppens utveckling på i de sammanhangen? Det där är lite knepigt och det får man ju faktiskt skärpa till sig då om man ska göra en analys av det här. Och vi kan dra lite i en sån här och titta lite på den delen då. En stark dollar, en konsekvens till ökad belastning på budgeten, incitament till kapitalflykt. Rallyt fortsätter för den amerikanska dollarn och leder till avmattad tillväxt världen över. Och det är alltså, dollarn är världsvaluta fortfarande och dollarn har stärkt sitt grepp om som världsledande valuta. Främsta skälet till att dollarvärdet stiger så mycket i år i den amerikanska centralbankens Federal Reserve räntehöjningar som dagens PS berättat. Alltså, då blir ju liksom på något vis, gör man gällande här då att alltså den amerikanska centralbanken höjer räntan och då stiger liksom dollarvärdet. Alltså värdet på dollarn är, vadå? Man kanske menar priset. Värde och pris är inte samma sak alltså. Det är återigen det här. Alltså man måste vara noga. Man kan inte sitta och slafsa och försöka göra den här typen av analyser. Det går inte. Då kommer man aldrig förstå det här själv alltså. Och om man hela tiden använder orden fel. Det kommer inte fungera. Det är gjort för att vara på det här viset. Det är bankprosan alltså. Bankprosans syfte. I akt och mening alltså. Så. Och det kan man kan säga så här att om det är så att
andra länder har inte lyckats, ledare har inte lyckats tygla sina egna valutor gentemot dollars uppgång. Mm. Förra veckan gick det över 7 yen på en dollar för första gången sedan 2020. Mm. Okej. Okay. Pris och värde säger vi då. Mm. Vad är det företrädesvis för någonting som handlas på världsmarknaden? En stor andel av den här tror jag går till energihandel alltså. Mm. Men om det finns alternativ här då? I den meningen. Mm. Andra länder säljer samma vara eller lika vara i en annan valuta som vars värde inte blir lika dyr alltså. Mm. Om vi säger som så då. Det här är ju en teater så att säga som beror på att marknadskrafterna är idioter. Så, de begriper inte. Så, det är därför det fungerar. Det är precis som i banksystemet, det är exakt samma sak alltså. De fattar ju inte det där. För då hade det inte fungerat. Ingen skulle gå med på det här. Men det som blir konsekvensen av det här nu, det är ju till exempel då att men säljer inte redan Ryssland olja och gas i rubel? Och den blir ju i relativa termer bra mycket billigare. Mm. Och det är ju bara en prisfråga, en tidsfråga skulle man kunna säga då i de sammanhangen. För man är ju inte dummare från rysk och kinesisk sida när man har planlagt de här grejerna. Än att man fattar att det är den vägen det är bäst. Ska någon klaga liksom? Ska amerikanerna då liksom... Men det är väl bra att de har stark valuta. Det måste ju vara amerikan... I alla fall kommer ju aldrig de amerikanska politikerna kunna förklara för den amerikanska befolkningen att det här kommer rasera hela systemet. Så vi måste hitta på något konstigt dramatiskt. Vi måste ha en konstig händelse. Typ en elektromagnetisk puls den 24. Nej, men så alltså. Så får vi se vad som händer. Men ändå... Lite VMA-övningar helt enkelt. Men det kan ju vara på sin plats och så lägger man så att säga skuldbördan i knät på den som bäst bär den då så att säga underligt på slinet. Mm. Och djupa staten. Det är ju så naturligtvis. Men man kan ju säga så här att det är ju det smidigaste sättet i alla fall att spela det här utan att få för stora svängningar i det här. Så. Och det är faktiskt viktigt nu. Alltså nu. Man måste tänka på att det här måste gå till under ordnade former. Det kommer inte att... Och därför har ju vi varit liksom rätt så återhållsamt positiva med det här med militära interventioner. Och sen har vi ju dessutom varit lite sådär... Det här med att mörda folk på Gitmo och sådär. Alltså. Mm, han var död. Sådär. Alltså pass. Det där nu... Men nu måste folk fan vakna till lite grann. Alltså. Sådär. Och... Ja, det är ju som sagt, det är dags att dollarn rekonstrueras så att säga, dollarvalutan. Och det här med Federal Reserve Notes, det är liksom ingen bra grej alltså. Det där är inte dollar egentligen alltså. Det där är inte styrt av den amerikanska befolkningen, det är styrt av enskilda intressen som dessutom utgör någon form av tryckventil då. För den globala ekonomin i och med det här. Och där har man då ytterligare sådana här säkerhetsanordningar som till exempel Saudiarabien som har en liten, ja vad ska man säga, litet fribrev kan man säga. Då behöver vi inte redovisa sitt innehav av amerikanska statsobligationer. Så det är aldrig någon som ser det och det är därför det aldrig heller har varit någon revision på Fed. Mm. Det är audit the Fed. Som ni kanske har hört då. Mm. Och det där vill man nog inte ha alltså fram. Det kommer ta en ände med förskräckelse alltihop. Man. Ja, det blir dyrare att betala tillbaka alltså de här lånen i dollar då. Och ja, fantastiskt helt enkelt. Och det där går inte att göra någonting åt alltså. Och ja, det är inte alls att så märkligt att den är så stark alltså med tanke på omfattningen. På inblandningen i handeln. Det är ju inte det. FX-marknaden är alltså så foreign exchange, alltså valutamarknaden. Det är den största marknaden på jorden alltså. Mm. Handel med pengar. Men det och där måste man nog nästan börja förstå det. Även som svensk. Det är inte säkert att det där är så där jävla produktivt alltså.
Det verkar lite, för det verkar lite som energibranschen alltså. I någon form av tappning här alltså. Det verkar nästan så alltså. Mm. Det med prisbildningsmekanismer och så vidare. Och sen är det teater. Ja, ja. Ja, ja. Och det fanns en gång då i 2007 började det här. Och då fanns det, vi har dragit upp en massa bilder på det här. Vi har jättemycket bilder på det här. Och det är fantastiska konstiga kartor alltså. Sån här, ja. Vad man ska kalla det för egentligen. Alltså det är något som heter Mackety-kartor eller Mackety-maps. Och det här var alltså ja, 2007 då. Mm. Och där kunde man skriva till exempel Investor AB. Då fick man ihop liksom alla kopplingar som fanns i det här och vilka gubbar som satt var och vad de satt. Och så det här var en sån, ja, interaktiv sökfunktion. Alltså man kunde bygga hur stora kartor som helst och mäta ut det här. Det där var lite märkligt alltså. Det måste man säga faktiskt. Och man blev ju lite sådär brydd då, eller vad jag tog upp nyss här, att det försvann då 2017. Totalt. Jag hade för mig det var tidigare alltså. Mm. Men det sägs i alla fall att det var då. Och jag fick det här tidigt, väldigt, väldigt tidigt. Sådär, från något initierat håll i de här sammanhangen då som tyckte jag skulle ha det. Och det var ju bara att sätta sig och kartlägga alltihop, och det var inte särskilt svårt, om man säger som så. Och dessutom var det mest att konstatera vad man redan visste då. Och sådär, så det var ju perfekt alltså. Mm. Man kunde ju sitta. Eller titta till exempel med Josef Ackerman då, och kontrollen av World Economic Forum och kopplingar till Podesta Group och sånt här alltså. Man hittar massa såna här grejer alltså, direkt. Så när jag står då på den här en kylslagen terrass i snöyran i ja, var det nu, vintern 2016 där någon gång och pratar om det här med kontrollen över Dominion-maskiner och gjort sår och sådana här grejer. Då är ju inte det liksom någon sån här jätte, det är inte så mycket gissningar alltså. Det är liksom inte, det är bara liksom att konstatera att det var som, ja, man redan visste sådär och man visste det därför att, och sen kunde man liksom bara, ja, med hjälp av det här verktyget då kunde man ju kontrollera sig runt liksom i hela tiden och göra liksom, bygga in det här hela. Så här ser det ut i alla omgivande sammanhang. Och då blir det liksom bara på ett sätt. Det finns inget annat. Sådär. Och då undrar ju vän av ordning som en konsekvens av det här då. Att vad konstigt egentligen. Alltså, men om det är folkbildning då. Är det liksom. Ja, varför lät man inte det här vara? Eller var det Investor som tog tag i det här. Och köpte det där. Och, mm. Eller var det kanske så att det är faktiskt så jävla allvarligt menat som jag tjatar om varenda gång. Det här handlar om folkbildning, det här handlar om individens utveckling. Mm. Frågan är om det metodvalet just, alltså man ger ett så starkt verktyg. Lägger det i händerna på folk som har ett, vid den tiden som vi säger så när Donald Trump blir president, har ändå ett ganska så begränsat intresse av geopolitisk omvärldsanalys alltså. Man kanske måste väcka det lite, men det måste ju liksom vara som ja, Larsén säger att för att växa fram organiskt över lång tid alltså, så då måste man ju göra det här så att säga organiskt alltså. Och ja, det måste man göra om man ska bryta motstånd. Och det måste vara kunskap som det här grundar sig. Och då blir det liksom svårt. Och det blir lätt att man säger svaret då helt enkelt. Man måste ha liksom implementerat en förståelse i de som håller på med upplysning. Att det här är till ledning och vidare upplysning och ledning. Det räcker inte att ge svaren. Det är inte det här handlar om. Det handlar om att skapa en beständig eller bestående dynamik i det här alltså. I rörelsen. Folket måste gå längs livets väg
och anstränga sig också samtidigt. Det är liksom prylen. Och jag tror att det här har vi liksom kommit rätt långt med nu. Och det är väl moget. För man kan ju säga så här att om man då återlanserade det här eller relanserade det här verktyget, så skulle ju det bli förödande. Alltså. Och nu har ju vi rätt mycket bilder på det här, om jag säger som så. Då. Och de där dök upp faktiskt igår. Upp i molnet bara. Så här, det bara svart. Det bara kom ett litet månseglarna sådär. Fantastiskt. Fantastiskt. Det blev lite för mycket ljus, jag tycker Lamprecht. Och det kan man ju säga i veckans understatement att det blivit då sådär. Och jag kan väl säga så här, jag tror ju inte kanske att... För det var ju just det här klippet på den här altanen som han altade en konspiration. Kent Werne. Det här triggade, för då hade jag chattat om samma vecka, hade jag tjafsat om det här med reflexiv kontroll också och dragit liksom ja, hårda växlar på det då. Som metodval och sådär. Och det vart ju liksom, vad ska man säga, det här med att det ska takta hela tiden. Det är viktigare än man tror i de här sammanhangen, så det inte blir liksom sned fördelningar i det här. Det måste gå en ganska jämn organisk tillväxt, alltså, för det här ska fungera. Koordinerad kan man säga då. Så här. Det går inte för mig att springa runt och tro att jag kan göra som jag vill. Liksom. En del gånger gör det ju det, men andra gånger gör det inte helt enkelt. Då kan man inte hålla på det här viset. Det blir helt omöjligt att ha att göra med för alla andra. Då. Så här, så. Försöker säga vad det här ser och sen avväga det mot andra och så vidare. Det. Ja, sådär. Men det förstår ni ju. Det förstår ni. Ja, det är som sagt, Helena Johanna tycker att jag tror dock att det kan vara så att Macke du Maps kan ställa till det för den bekämpande sidan med. Ja, det kan man säga, det kan man nog säga. Utan det blir lite för mycket alltså. Det blir lite grann av att ge en laddad pistol till en femåring alltså. Vid ett alldeles för tidigt tillfälle i det här. Den måste bli lite äldre i alla fall, komma upp en bit alltså i ålder. Så. Och det var naturligtvis så vem det var som uppfann det här och vem det var som så att säga stängde ner det. Det är också helt självklart. Idag, i ljuset av dagens verklighet, så är det ju helt självklart vem det var. Det var meningen. Det här är alltså ett sätt att hålla takten på det. Ja, visa då för ett antal människor att det här finns och liksom det blir ju världens enklaste verktyg då liksom, om man redan kan en massa saker om de här grejerna från början så att säga, sen det tidigare livet, då blir det ju liksom, ja, då sätter man sig bara med, det är en uppslagsbok med facit liksom, man vet vilka som sitter ihop med vilka andra, så att bilda mönster av det här, det är ju noll svårt alltså. Och det här är ju alltså jättestora nätverk alltså. Och ja, att det inte sitter ihop, det är ju som, ja. Men å andra sidan så går det inte med folkbildning. Man måste ha med sig techjättarna. Man måste ha förståelsen för att techjättarna beter sig som de gör. Vad det är för någonting i grund och botten och så vidare. Och det går liksom inte. Det blir lika fel att låta det där verktyget var allmänt under Donald Trumps presidentperiod. Den som första som var alltså nu. Och det är lika fel att låta det vara kvar uppe alltså. Som, ja, vad ska man säga? Ja, vi mördar några gitmosar och sådär. Och resten av djupa staten kommer bara, ja, då slänger oss på rygg och ger sig. Och befolkningen blir skitsmart och förstår jättemycket mer av de geopolitiska utvecklingsförloppen. Eller inte. Men ni förstår alltså. Det måste komma i rätt takt. Lagom mycket. För att det här ska få de effekter som eftersöks. Det går inte på något annat vis. Och det är ju naturligtvis så att det här kommer komma tillbaka. Och det kan man väl säga så här. När det kommer tillbaka, då har så att säga blivit någon form av skifte igen alltså, och då är det väldigt svårt då. Men då ska man nog inte ha, då måste man nog nästan säga så här, då måste uppfattningen, den allmänna uppfattningen vara den i alla fall att antingen så har techjättarna så att säga rätta in sig i ledet som de ska, eller också är de så att säga under ett annat fögderi då,
någon form av sån lösning. Det måste ju så att säga samverka med alla andra saker som ingår i det här. Och om man då ser det i det moderna kriget då med att informationshanteringen är den alltigenom avgörande delen då. Jaha, mångmiljonvinst för Karlshamnsverkets ägare och ja, som sagt, det är där Uniper och ja, 297 miljoner förra året i bolagets redovisning och ja, det förbrukade ja, 30 000 ton olja och producerade 110 gigawattimmar uppger Sydkraft Thermal Power i årsredovisningen. I takt med energikrisen har förvärrats då, så har Karlshamnsverket varit igång i allt större utsträckning och nyligen meddelade man att koldioxidutsläppen i år förväntas bli högre än förra årets 90 000 ton. Och det här gör man alltså samtidigt som det i USA ja, kommer fram offentligt alltså i vetenskaplig press att hela klimathistorien är en bluff alltså. The Green New Deal liksom. Ja. Ja, det är vad det är alltså nu. Och som sagt, det är många saker som kommer att gå ihop alltså. I dagens juridik, eftersom det handlar om det svenska rättssystemet, så ja, har man en professorexpert då. Och ja, i praktiken, han säger så här, att grundlagen är inte konstruerad för dagens blockpolitik alltså. Men varför inte någon sagt något då? Är det för valhemligheten skulle det? Man vet ju inte riktigt här alltså. Ja, i praktiken har Sverige infört ett tvåpartisystem vilket den svenska grundlagen inte är konstruerad för, det säger Sveriges främsta expert på konstitutionell rätt, professor Johan Nergelius. I ett exempel, eller till exempel då, Finland ställer man sig väldigt frågan till varför det största partiet i Sverige inte får försöka hitta en majoritet för en regering och att den uppgiften kan tillföra det tredje största partiet alltså. Ja, han passar också på att tipsa om en hittills outnyttjad men kraftfull verktygslåda för processande jurister. Ja, min första reflektion handlar om den lagändring som har tillkommit för att skydda valhemligheten som jag själv upplevde väldigt påtaglig när jag röstade. Den har genomförts på ett dåligt sätt och inneburit långa köer och att det har blivit stökigt i vallokalerna. Tror du att problemet med valsedlarnas placering har varit stort tidigare? Nej, det tror jag inte. Jag har själv varit valförrättare ett flertal gånger och har aldrig upplevt som ett problem. Väljarna har alltid kunnat välja hur diskret eller öppna de ska vara när de hanterar valsedlarna. Jag tycker därför att lagändringen är, som sådan är tveksam, men när man nu genomför det så borde kommunerna se till att införskaffa större lokaler och arrangera genomförandet på ett smidigare sätt. Jag tänker att de inte gjorde det alltså. Det är bara frågan om en sådär dum huvudet att spela en teater. Det är svårt att säga. Men eftersom han är professor i vad han är och inte har sagt till tidigare så får man väl nästan säga att det ligger i farans riktning att han faktiskt har halsband med taggarna på insidan. Så kanske jag. Ja. Ja, sånt här riskerar tyvärr att få konsekvenser på bland annat valdeltagarna men också när det gäller väljarnas tilltro och respekt för valsystemet alltså. Jaha. Har du några reflektioner om valet då? Ja, den andra reflektionen har koppling till de långa köer som uppstod som en följd av den här lagändringen. Nämligen att SVT och TV4 valde att publicera sina stora vallokalsundersökningar innan vallokalerna hade stängts alltså. Det är med preliminärt och det där. Och Stensö har ju varit på det här i hur många omgångar som helst. Och som sagt, det här har vi inte sett det sista av. Alltså det här är en... Ja, vad ska vi kalla det för? Surdryck ska vi inte säga, men det här är en del av ja, folkbildningen i det här upplysningsprojektet då, som är väldigt viktig nu. Alltså. För folk tror på något vis att det här är någonting helt, det här landet alltså, är någonting helt annat än vad det i verkligheten är. Alltså. Och ja, och den djupa statens roll i det här är vilken då? Alltså. De har inga preferenser i sammanhanget. Utan där får vem som helst komma in och bli vald och sen får först liksom den här jävla djupa staten som verkar ju finnas, den ska jag ta bort. Eller hur? Vad var det? Six Days from Sunday va? Chuck Schumer där. Om Donald Trump, den börjar näbba med underrättelsetjänstkollektivet. Ja. Six Days from Sunday sa jag. Ja. Men så är, nu är det tur att Sverige är inte inblandat i sånt här alltså.
Nej. Och är inte något nationellt säkerhetsintresse i USA när det gäller telekominfrastruktur. Så är det inte. Även om det visar sig att de här undersökningarna inte är särskilt pricksäkra, så har de högre status än vanliga opinionsundersökningar. Det är extremt olyckligt att de publiceras i det här skedet, eftersom de kan påverka de väljare som ännu inte har röstat. Nämen, borde även Sverige som en del andra länder lagstifta om sådana här undersökningar får publiceras inför ett val? Ja, frågan förtjänar en allvarlig diskussion i alla fall. Alltså. Och, ja, det här är ju naturligtvis en jävla lekstuga och ingenting annat. Det har alltid varit. Det är bara så. Och som vi sa när det gäller amerikanska valet, det här är ju liksom exakt... Det är ju ingen kopia, det här är ju förlagen liksom. Det är ju så det illa det är alltså. Mm. Det är ju så alltså. Historiskt sett har det lett till väldigt rättvisa resultat och korrekt proportionell fördelning av mandaten utifrån vårt flerpartisystem. Det visar alla undersökningar. Och de är inte målsökande och masserande sådär alltså. Nej, masserad statistik alls alltså. Men så sent som den här veckan så har ju matematiker påpekat att systemet i så här jämna val skulle kunna resultera i att den sida som har fått minst antal röster ändå får flest antal mandat. Även om sannolikheten verkar väldigt liten för det här då. Men om det skulle inträffa skulle det givetvis inte var bra alltså. Sånt händer ju med jämna mellanrum i USA och i andra demokratier. Alltså. Ja, om vi tittar på USA så lyckades Donald Trump bli vald till president trots att han fick 3 miljoner färre röster än Hillary Clinton. Ja, som sagt, vi får väl se vad det här slutar i alltså. Och det här är kanske inte den mest moraliskt högreste man vi har sett i svenska medier överhuvudtaget. Det tror jag inte faktiskt. Det verkar vara lite annat virke helt enkelt. Ja, hur ser du då ut från ett konstitutionellt perspektiv på den svenska blockpolitiken? Ja, det är en intressant fråga. Det svenska systemet bygger i grund och botten på ett flerpartisystem och inte på blockpolitik som vi har fått. Ja, vi måste, det kanske är så. Alltså nu, det går ju inte att ha så många parter. Det finns liksom inte politiskt utrymme för det längre. Kan det vara det? Vi måste ha 2 parter helt enkelt. Det är allt det räcker till alltså. Mm. Hatar de där. Va? Det går inte att ena folk. De andra är fiender. Mm. Ja, det där är som lite lustigt alltså. Att partierna i förväg måste välja och visa vem man vill ha som statsminister innebär att Sverige i praktiken har skapat ett 2-partisystem. Vår grundlag är inte konstruerad för blockpolitik eller ett sådant 2-partisystem. Det bygger på proportionalitet. Eller proportionerligt flerpartisystem som utgör premissen för det parlamentariska systemet och regeringsbildningen. Hur ser det ut i våra grannländer då? Ja, Sverige sticker ut i förhållande till våra grannländer. Varken Finland, Danmark eller Norge har den här typen av hårda blockbildningar alltså. Ja, fan vad konstigt att det blir så här. Kan det vara riggat för att exponera det här tror jag? Mm. Det handlar om det svenska rättssystemet så vitt det är känt alltså. Ja. Man behöver inte ens ha läst statskunskap för att kunna det alltså. Man behöver inte ens ha varit på en föreläsning av Olof Ruin, som tror jag var det värsta kräk jag sett i de här sammanhangen. Hyllad som fan förstås alltså. Mm. Ah. Han snackar inte om den djupa staten kan vi säga. Inte så mycket liksom. Ja. I grannländerna går man till val var för sig och löser regeringsfrågan när resultatet ligger på bordet, ofta med ganska breda koalitioner. I till exempel Finland ställer man sig väldigt frågande till varför det största partiet i Sverige alltså inte får försöka hitta en majoritet för en regering. Alltså den här uppgiften tillfaller det tredje största partiet. Ja, det vore liksom... Som sagt, alltså, utifrån det här vore det inte lika bra att införa ett system i Sverige där väljarna får rösta direkt på en regeringschef. Ja, man kan ju säga så här, och man ska dra, men varför inte personval bara? Varför ska vi ha de här partierna för? Överhuvudtaget. Vad ska det vara så för? Det är väldigt märkligt det här. Och om det är så att det finns någonting som heter den djupa staten eller en entitet som så att säga verkar för de här enskilda globalistiska intressenas räkning, då kanske det är en fråga man skulle ta upp. Ja, det kan ju vara så. Kanske. Jag vet inte.
Ja, men att ändra systemet på det sättet skulle innebära att vi närmar oss en republik, och det är inte heller den nuvarande svenska grundlagen konstruerad för. Nej, är det så? Är det därför vi inte har gjort oss av med kungahuset, fast Socialdemokraterna har haft det i valprogrammet sedan 1932? Men det är ju konstigt. Och det där med pengarna, jag vet inte det här med myntningen egentligen, alltså. Vem som har rätt att slå mynt. Och sen har det någonting med det här, abolitionsrätten har väl ingenting med det här att göra? Nej, nej. Alltså hur man än vänder och vrider på det här, alltså. Ja. Och man kan nog säga med ganska gott fog också att det, man får nog gå bak till ända till 1809 och ja, det här med högsta domstolen och sådana här grejer. Jag vet inte riktigt hur det här är. Och vad är giltigt egentligen av de här grejerna i grund och botten? Det kan man ju faktiskt fråga. Och det här lagrådet är jag inte exakt säker på skulle vara något tillräckligt forum för sådana här diskussioner heller. Det verkar jävligt konstigt, alltså. Det är mycket som jag vill. Och som sagt, har man inte ens ett åklagarämbete, då har man ju inget rättssystem, alltså. Men som sagt, det har vi flaggat för, att vi ger inte upp hoppet helt om att det ska finnas krafter inuti rättssystemet som faktiskt förstår det här och som har odlats under väldigt lång tid. Och i de här sammanhangen måste man tala om längre perspektiv, alltså. Om vi nu tar och kopplar tillbaka till det här, vad den här byfånen i statskunskap sitter och svamlar om, då så kan vi säga så här, att, och så tänker vi oss nyss då med Macketekartan. Om vi vet då att det här är konstruerat av den sida som motverkar den djupa staten och det sätts i drift 2007, ja, då är det ju åtminstone planerat sig några veckor tidigare då, och vi har ju sagt att ja, det är ju garanterat bak till starten med kriget mot terrorismen, och det är till och med i ryska fallet då ända bak till, ja, Boris Jeltsin, alltså. Åtminstone. Och i kinesiska fallet definitivt bak till tiden för skapandet av Huawei 1987, alltså. Mm. Och sen kan man plocka ner det här, så vi kommer, ja. Och de var ju i farten i USA på det här med kryptografen och Vietnamkriget, alltså. Mm. Vem var det som berättade för Vietcong egentligen om kryptografen? Mm. Eller såg till att Vietcong hade kryptografer. Mm. Så att de kunde följa den amerikanska kommunikationen avkrypterad i realtid. Mm. De här berömda bakdörrarna som ingen använder. Nej. Som sagt, det där är ju speciellt. Alltså, men grundlagen har sedan 70-talet utformats för att kunna underlätta för minoritetsregeringar. När regelverket infördes fanns det 5 partier i riksdagen, och det var innan Sverigedemokraterna hade gjort sitt intåg. Frågan är om det som har uppkommit nu egentligen, hur kan man driva det här med negativ parlamentarism? Den logiska slutpunkten, kulminationen av det här, nåddes med den så kallade decemberöverenskommelsen 2014, där syftet var att utesluta Sverigedemokraterna, alltså. Och ja, som sagt, vad som är riggat och inte riggat i de här sammanhangen. Mm. Vilka spelar det? Vilka spelar med? Mm. Vilka spelar dubbelt? Mm. Och så vidare. De här frågorna är viktiga, och de kommer få sitt ljus av verkligheten vad det lider nu inom en alldeles snar framtid, faktiskt. Ja, som sagt, man kan inte driva en minoritetsregering hur långt som helst, även om den ena minoriteten är större än den andra minoriteten. Någonstans måste man återvända till kravet på att en regering ska ha stöd av majoriteten för att kunna få till en stabil politik. Och det kan man ju säga så här att, ja, vilket märkligt resonemang, liksom. Det kommer man på det nu. Det här har man inte kommit på tidigare, alltså. Nu kommer man på det här. Mm. Ah. Ja, ja. Ja, och om vi lämnar riksdagsvalet då. Konstitutionella frågor dyker ju allt oftare upp i domstolsprocesser och enskilda mål. Hur ser du på det här? Ja, kan man ju säga. Kanske handlar det om det svenska rättssystemet, vem vet. Ja. Historiskt sett har svenska advokater inte varit särskilt på hugget när det gäller konstitutionella frågor. Jag tycker att de med några undantag har varit relativt slöa.
Ja, det beror väl på hur man ser sådär alltså. Har de kunnat tjäna en hacka på det, de säkert höjt ambitionsnivån något. Men det är en kulturell fråga. Ja då. Svenska jurister har varit ovana att åberopa regeringsformen i domstol. Den har haft något av en mystisk stämpel på sig. Och man tror ju inte det är sant liksom. I de här sammanhangen alltså. När de behöver sitta och säga sånt här. Och jag vet inte, ja, tydligheten är större än förr om vi säger som så då. Och det går ju inte att misstolka heller sådär. Men nu börjar det svänga. Vi har 10-tal domar det senaste decenniet att HD har tillämpat framförallt regeringsformen och gett en företräde framför vanlig lag. Jaha, hur stor roll spelade grundlags... Och det här är ju liksom rätt så käckt då kan man väl säga så här att... Vad ska man säga... Alltså, vad har HD gjort alltså? Ja. Senaste decenniet alltså. Ja. Varför har man inte gjort det tidigare då kan man undra? Och först nu? Det är väl inte så att rättsväsendet är politiserat? Jag menar, det kan inte vara så att det är... Vad heter han? Von Sydow där. Inte Max von Sydow utan han... Björn von Sydow, hans morsa va? Tullia. Hon hade väl lite med tillsättning av domare att göra en stund va? Men hon var inte politisk kanske, nej. Inte ens när hon satt på Socialstyrelsen, nej. Inte då? Ja, jag vet inte. Men hon pysslade inte med infiltration av fackföreningar och sådana här prylar. Det gjorde hon inte heller, nej. Nej. Jag vet inte. Barnomsorgen till och med. Han var politiserad, det var konstigt. Ja, jag vet inte fan alltså, men det är konstigt som fan. Ja. Jaha, de flesta av de här domarna har kommit efter 2010. Vänta här, nu var det med den här McAtee-kartan egentligen? Alltså, det var ju, ja. Dessförinnan var HD väldigt ovillig att åberopa regeringsformen. Ja, det tror fan det alltså. Och ja... Ett exempel från den här tiden var åtalen mot pastorn Åke Gren för hets mot folkgrupp där HD 2005 friade honom med hänvisning till en lång genomgång av Europakonventionen och dess praxis och inte till vår egen grundlag alltså. Detta framstod som märkligt alltså. Regeringsformen har ett lika starkt skydd som för religionsfriheten som Europakonventionen, men HD ansåg att det inte var uppenbart att brottsbalkens bestämmelser om hets mot folkgrupp stod i strid med regeringsformen, medan däremot Europakonventionen alltså lyftes fram alltså. Ja, och vad ska man säga, det här är ju liksom en typ av frågor som det kommer nu alltså. Och det måste komma, folk måste förstå, folk måste fatta att det här systemet är gjort enkom, eller tillkommit enkom av det skälet att upprätthålla den djupa statens nyttotagande, det är inget annat. Ingenting annat. Och vad såna här jävla löss egentligen ägnar sig åt under tiden. Det orkar man inte ens tänka på. Alltså. Hur fan står de ut med sig själva överhuvudtaget? För det är ju bara så här. Antingen finns den djupa staten och så finns den inte. Punkt. Ja. Jävla slut alltså. Ja, ja. Ja, det här är naturligtvis hur mycket som helst. Alltså det... Ja... Fantastiskt och han ser ju ut ungefär, han ser ut ungefär som Björn Eriksson också sådär, så att ja, en PhD i expertighet tycker Reine naturligtvis. Ja. Och ja. Biden ja, föreslår för att han nog kanske inte ska köra igen alltså. Nej. Och varför säger han än så egentligen alltså? Vad är det för jävla flaggning? Vad är det för opinionsbildningsinsats? Vet han någonting? Har han en aning om vad som komma skall? Vad tror han egentligen? Konstigt. Ja, mycket märkligt alltså.
Kris i försvaret i alla fall av 10 år sedan Sverker Göransson, dåvarande överbefälhavaren, sa att Sverige bara skulle klara sig en vecka då utan hjälp vid ett militärt angrepp. Alltså. Idag riktas ny kritik mot försvaret. Anledningen är bland annat att soldater säger upp sig på löpande band. Nu saknas det tusentals soldater i ett försvar som redan rustas ned under många år. Samtidigt så är det krig i Europa och vi har ökat invasionshot riktat mot oss. Jaha, är det Ryssland då eller? Är man inte de upptagna där nere då? Vem är det de pratar om? Månne möjligen, ja. Varför säger soldaterna upp sig? Påverkar det Sveriges säkerhet? Finns det stora brister inom försvaret som vi inte får höra om? Vad är det svenska försvarets största styrka? Ja, och så vidare. Varför flaggar man upp sånt här för? Är det ägnat att skapa förtroende för försvarsmakten? Ingjuta lugn i befolkningen? Som inte är villig att göra ett jävla skit själva för varken det ena eller andra förvisso. De vill bara ha sina pengar. Det är speciellt alltså. Ja, som sagt, de är trötta på att gå i otakt i oraka led helt enkelt. Kan ju vara det också. Starlink i alla fall aktivt nu över alla kontinenter inklusive Antarktis. Jaha. Så där ja. Det är ju speciellt alltså. Just den här veckan också. Det här kan ju bli lite speciellt alltså. Flera socialdemokratiska ministrar utan jobb tar inte plats i riksdagen och hälften av ministrarna i den avgående S-regeringen kommer inte att sitta i opposition i riksdagen. 11 ministrar har inte kandiderat till riksdagen och står snart inför en oviss framtid, rapporterar Dagens Nyheter. Fattigdom och elände med andra ord. Bland annat utrikesminister Ann Linde, energiminister Farmanbar och skolminister Lina Axelsson Kilbom, finansmarknadsminister Mats Elger och näringsminister Charles Petter Thorvaldsson naturligtvis då. Ja, de är inte på hugget alltså. Och Carl Petter, han är glad alltså. Han känner då att han under hösten kommer att kunna fördjupa sig i sin trädgårdsodling och om det finns svamp i skogen då. Och ja, vad ska vi säga alltså, de får 145 papp i månaden då. I lite sådär årsgars då. Första året alltså. Ja, vad ska man säga? Fantastiskt. Fantastiskt alltså. De har varit tappra för befolkningens skull naturligtvis. Så är det ju. Vi hade över 100 000 visningar på Spionfabriken i natt. Fick vi det. Fantastiskt. Däremot, ni är fantastiska. Ett stort tack för det. Det ser snyggt ut faktiskt. Ja, och det här med ja, Obamas propagandamaskineri alltså. Och ja, man har försökt muta av TikTok i det här alltså. Konstigt alltså. Verkar märkligt alltså. Obama, det är svårt att... Ja, som sagt, det är som det är idag. På väldigt många håll. Och ja, Joe Biden meddelade slutet på coronapandemin då. Och ja, Vita huset är väl inte så där jätteförtjusta i det liksom. Fan dumt gjort av han liksom. Då tar någon bort det kortet alltså. Och något krig har de ju inte fått till. Och det här kriget i Ukraina, går det egentligen? Har de inte dött alla ryssarna snart alltså? Det är slut på kylskåpen så de kan inte bygga några vapen och... Ja. Men är det någon som har en IQ högre än rumstemperatur som faktiskt tror på den evja och skit som svenska medier tvingas numera producera? De får ju liksom inte ens spinnare särskilt smakfullt längre utan det är helt jävla värdelöst. Och som sagt... Speciellt det här. SEO-toppmötet visade att hälften av mänskligheten står på Rysslands sida. Tänk vad konstigt. Tänk vad konstigt alltså. Vad ska man göra åt det? Har man opinionen med sig gör man vad man vill. Har man inte med sig så kan man inte göra någonting.
Och det här handlar ju inte så mycket om att Ryssland och Kina ska vara i väst där och hålla på och fiffla och greja sig. Nej, de är ju rätt nöjda med att vara hemma på det viset. Mm. Så vem gör vad och varför? Mm. Ja, det gäller ju att framställa Ryssland och Kina som något oerhört farliga och dåliga. Annars går det inte bra. EU tillät sanktioner mot det ryska betalningssystemet MIR. FN uppmanar Ryssland att och Ukraina att byta fångar i formatet Allt för alla. Förra USAs president Bill Clinton sa att Jeltsin inte trodde på hotet om NATOs expansion österut. Man kan väl säga vad Bill Clinton säger och inte säger. Det har väl de flesta, inklusive den amerikanska befolkningen, ganska klart för sig. Inte alltid har någon så där övertydlig bäring på verkligheten i alla fall, så kan man ju säga. Det verkar vara lite åt det hållet, ja. Och ont om anbud på kraftverk för effektreserven. Fortums kolkraftverk i Miripori förbereds nu för kommersiellt bruk, alltså. Mm. Det här med prisbildningen på energi, alltså, det här är konstigt. Och det har vi varit inne på. Mm. Men det går ju inte att få någon stil på det här om man inte får folk att reagera. Och ändå sett att få svenskarna att reagera och sparka på penningpungen jävligt hårt, alltså. Mm. Det är vad det är. Det är det enda som biter. Och det kan man säga är ganska symptomatiskt för samhällsskickets moraliska disposition, alltså. Mm. Det är för jävla ynkligt, alltså. För jävla ynkligt, alltså. Och vad säger egentligen miljögänget om det här nu när elpriserna? Hör man någonting av dem? Man gör inte det, va? Varför inte då? Är det inte läge nu då? Ja, jag vet inte. Ja, jag tycker vi ska liksom svälta ihjäl oss allihopa då, liksom sådär. Ja, så klarar sig jorden kanske. Ja, man vet ju inte riktigt, alltså. Man vet ju inte riktigt, alltså. Jaha, och ja, det här med valundersökningar och så vidare, det verkar inte gå så bra. Joe Bidens det här talet då om MAGA-republikaner, alltså. Det där gick väl baklänges ändå. Det slog helt fel, alltså, lite grann som Alex Schulman och de här. Det är alltid, allting de gör nu hela tiden blir bara fel, alltså. Det verkar precis som man låter fienden förgöra sig själva, alltså, från den sida som motverkar den djupa staten. Man nästan tvingar dem att ta upp sådana här jävla dumheter. Mm, sådär, ja. Ja, det verkar fan inte bättre, alltså. Konstigt, alltså. Och, ja. Och de här techjättarna där, det gick ju inte så bra då med, så att säga, det här med yttrandefriheten. Det verkar liksom hela tiden komma igen, de här sakerna. Hela tiden, alltså, hela mysen går ju bara runt, alltså. Men det blir snävare och snävare och mer och mer tydligt, mer accentuerat, vad är det som händer, vilka ligger bakom vad och så vidare. Och vänta när maktdiktaturerna kommer tillbaka, ja. Det tror jag blir spännande, alltså. Och då behöver man inte prata om rymd. Då behöver man absolut inte prata om rymdöder och såna grejer. För då har man ju alla personer så där bara. Mm, titta, här är en där. Liksom. Han sitter där och så sitter den där. Och kopplingarna sitter här. Liksom. Bolaget är det där. Det är bara att slå på bolaget och titta. Det är väldigt, väldigt, väldigt behändigt. Och går väldigt, väldigt fort att göra de här kartorna då. Mm. Faktiskt. Jaha. Och. En federal appellationsdomstol i New Orleans har dömt till förmån för en lag i Texas som försöker tygla makten och sociala medieföretag som Facebook och Twitter genom att censurera yttrandefriheten, alltså. Och grupperna hävdar i sin rättegång att privata företag som Facebook och Twitter har en First Amendment-rätt att moderera innehåll som publiceras på deras plattformar och besluta om vilka former av tal som ska tillåtas eller förbjudas, alltså. Och ja, som sagt, det här gick inte så bra, alltså. Plattformarna hävdar att begravd någonstans i personens uppräknade rätt till yttrandefrihet ligger ett företags ouppräknade rätt till munkorg, skrev Olda med yttrandet, alltså.
Och han sa att konsekvenserna av de stora tekniska plattformarnas argument är häpnadsväckande. Alltså. Eftersom de skulle tillåta enheter som sociala medieföretag, banker, mobilföretag att avbryta konton för personer som uttrycker åsikter eller spenderar pengar till stöd för politiska partier eller åsikter som motsätter sig vad de här företagen gör. Alltså, alltså ett riktigt jävla åsiktsförtryck. Mm. Ja, nu fick de ju alltså så att säga på skallen alltså. Idag förkastar vi idén om att företag har frigående rätt att censurera vad folk säger. Och det skrev US Circuit Courts-domaren Andrew Oldham i yttrandet alltså. Och ja, som sagt, det går ju inte så bra det här. Det gör ju inte det alltså. Mm. Men det är fantastiskt att få vara med och uppleva det här tillsammans med er, ska jag säga. Faktiskt. Och ja, som sagt, Biden kommer att försvara Taiwan vid attack alltså. Jaha, och det går bra i Ukraina då alltså, eller hur menar han alltså? Och analogin däremellan är vad då? Eller det kanske inte är någon analogi alls alltså, jag vet inte. Och ja, Kina, de tycker det här verkar konstigt. Alltså, och den amerikanska presidenten varnar också Kinas president Xi Jinping för att stödja Ryssland under invasionen av Ukraina. Ja, tänka sig. Det är som vi sa alltså. Det verkar ligga liksom i farans riktning att, ja, frågan är om inte han är nära Kim Jong-un alltså, med syrran där. Inte de är nog lite spekulanter på det här. Också deltagandet där. Så de verkar inte pigga på djupa staten på det sättet riktigt. Brutalt vis tror jag man kan stava det till i Nordkorea också. Kanske. Eller? Inte? Jo, det kan man. Faktiskt. Kanske mer brutalt vis än någon. Och jag tror att han Uffe Kristersson, han kan väl lite om adoptionen då. Så han, jag tror att Koreahalvön, det är någonting för honom alltså. Mm. Men är ju bra med statsminister då alltså sådär. Barnhandelsexpert kanske. Jag vet inte. Mm. Och det går inte att kritisera, för då trampar man ju på jättemånga ömtåliga tår va? Samtidigt. Det har de inte räknat ut eller? Nej. Okej. Ja. Och kosegullningsterapi, alltså ett center i Indien då alltså, och allt det här skiten med, ja, vad ska vi kalla det för, den här jävla pseudo-historien, det handlar bara om opinionsbildning, så att säga, polarisering, partisering. Är det bra det här? Är det för befolkningens bästa? Som sagt, det här med det svenska rättssystemet kommer att bli en otroligt spännande och folkbildande övning. Det är ungefär som den amerikanska konstitutionen har varit då ett bärande inslag av folkbildningsprojektet i USA under de gångna 6 åren. Mm. Och det krävs alltså. Det krävs. Sverige måste fatta att det här har varit en lekstuga som inte... Oj. Och det blir naturligtvis med ett rättssystem som är då bemannat av människor som håller den kaliber som ett sånt här rättssystem har. Men det är inte sagt att alla är helt värdelösa. Alltså. Men man kan säga så här. Antalet höjda stämmor i ämnet då är ju liksom inte tordön betingat. Eller så här. Det är inget avgrundsrytande om vi säger som så. Alltså. Nej. Utan det räcker väl med en liten utdebiteringsgrad där så går det till sig helt enkelt. Ja, och ja, vad ska man säga? Aftonbladet slår mynt då naturligtvis om att Vladimir Putin hånas efter bilderna från toppmötet, var hans värsta vecka någonsin. Och det är ju lite sådär, alltså, de har ju ingenting annat att säga längre. Det är ju bara så. Jaha, och då hände vad då? Efter det där så blev krigsframgångarna verkliga i Ukraina, eller var de fortfarande lika lögnaktiga, eller vad är det som händer egentligen och så vidare. Det här blir ju liksom fånigt.
samväldets tid mot sin upplösning. Ja, det kan man ju säga så. Kung Charles den tredje planerar att klippa Harry och Andrew som officiella stand-ins då. Så han håller på att städa kungahuset. Vad kan det här handla om egentligen? Hur är det med successionsordningen egentligen i de här sammanhangen? Det där är konstiga grejer. Alltså, om han tvingas abdikera som en konsekvens av någonting som är till exempel Jimmy Savile kanske, jag vet inte. Sådär kanske. Eller var det bara för att ta upp det här själva pedogrejen med Savile? Ja, ändå kom det ju upp på den här Netflix-serien där. Alltså. Det var något med det där. Alltså. Han var ju rätt så insatt i då så att säga eller den kungliga mediehanteringen av någon jävla anledning. Alltså han till och med var nästan på strateginivå i de här sammanhangen också. Av någon jävla konstig anledning. Alltså. Konstigt det här alltså. Verkligen. Märkligt alltså. Ja, och det här med digital centralbanksvaluta. Ja. Det behöver inte vara något dåligt om det är då befolkningen som kontrollerar centralbanken. Jag kan ju börja i den ändan istället. Men på något vis blir det ju liksom omvänt hela tiden. Det är därför att det här måste tas i delar. Fortfarande. Alltså det går inte att gå för rakt på mål. För då blir det tokigt helt enkelt. Och Matt Taibbi är en känd journalist och han har skrivit på Zero Hedge och att amerikanska justitiedepartementet var farligt innan Trump och nu är det helt urspårat och det är precis som vi har sagt då liksom. Det är ju delar av det här är ju helrötet alltså och det gäller ju att sanera det här så fort som möjligt. Skillnaden är så att USA har en konstitution värd namnet och faktiskt en massa människor som i de här sammanhangen har förstått sin uppgift utifrån den samhällsmässiga moraliska aspekten och inte utifrån sin egen enskilda nytta. Det är liksom den stora skillnaden och så har inte vi i det här landet och det är ju som sagt ett problem och gör att det handlar om det svenska rättssystemet, så är det ju också. Fauci missledde kongressen och det här med gain of function forskningen och han var skyddad av Biden-administrationen och ja, vad ska man säga? Det är väl bara att konstatera att det är så. Och Center, ja det är den här smittskyddsenheten då ska man kanske säga att det är då, på svenska. Och det är ju som det är inte så mycket att be för. Och ingen elanvändning för nöjes skull i vinter. Och det kan man väl säga är, ja vad ska man säga? Det måste skräckporras lite. Folk måste reagera helt enkelt och ja, det går inte så lätt då. Och man har börjat ta upp det här med politiseringen av underrättelsetjänstverksamheten i Ukraina och man exemplifierar det här med Vietnam då. Och att det har pågått länge och det här är naturligtvis, ja vad ska man göra då? Måste ju börja någonstans, folk vet ju ingenting alls om det, de kan inte tala på en gång liksom. Det går inte, måste börja med någonting. Alltså, Vietnam vet alla att det var något ganska dåligt. Sådär. Alltså, så var det Nixon, han var ju också dålig. Sådär. Så att det, ja. Hej då. Ja. Det är så alltså. Och det här med covid-strategin, det är vad det är alltså. Och ja, det är överdrivet för att skapa optik alltså nu. Och det kommer att bli bra. Faktiskt, så är det ju. Jaha, och tunga ekonomer tycker att Ingves måste höja 100 punkter, alltså 1% då. 100 räntepunkter alltså. Och nu får man nog anse att nu börjar det bli tydligt att nu ska befolkningen upp ur soffan alltså. Så. Och då, är de på den bogen så kan ju naturligtvis ingen klaga på Ingves om man skulle höja en 20% eller något sånt där. Så det blev lite, och då måste bankerna följa efter då. För de är ju, deras långivningen är ju helt beroende på, eller beroende av, vad Riksbanken sätter på. Det visserligen har ju Marvin King sagt att det finns inget sånt mekaniskt samband och att bankernas lånebildning den sker ju liksom helt, den är ju helt oberoende av det där. Och det fattar vem som helst att det är så. Ja.
Ja, svenska betalningsmedel bildas främst genom att bankerna skapar lån, tror jag det står på sidan 174 i Riksbankens PDF på ämnet alltså. Mm. Ja. Tänk vad gulligt. Ja, som sagt. Och XIs styre påskyndar företagens flykt. Det kunde man väl aldrig anat ändå. Alltså, tänka sig vad konstigt alltså. Och ja, nu krävs en utredning av den svenska regeringen. Och hur den agerade efter Dag Hammarskjölds död. Det är ju konstigt i tiden just nu. Alltså. Finns det kanske redan dokumenterat saker som har fallit under ramen för vidlyftig hemligstämpling kanske, eller så där, alltså jag vet inte, det är lite konstigt det där alltså. Och Sverige går mot en bristvinter och det kommer bli brist på det mesta alltså, allt ifrån vatten till el till gud vet vad alltså. Ja, livet är ett helvete med andra ord alltså. Ja, det är speciellt alltså. Mm. Och det vilar en förbannelse över namnet Charles då, och då har Dick Harrison fått en i hans ögon ganska tvivelaktiga nöjet att skriva en artikel om det här. Och ja, vad ska man säga, det är väl inte sådär, men det är liksom rolig, lite rolig historik sådär kanske kring det här. Och man får nog nästan anse att de flesta lite mer initierade människor börjar förstå att det här är nu inne på upptakten till någonting som man inte riktigt har något grepp om vad det ska ta vägen alltså. Det är i alla fall helt säkert att det gamla, det går bort nu. Det kommer någonting annat. Och det är inte riktigt helt klart för alla heller vad det är för några krafter som har verkat för att den här förändringen ska komma till stånd. Det är också helt säkert. Ja, ja, men det är lite spännande sådär. Och kongressen gjorde ju någonting lite intressant 2018 alltså. Ja, i mars där den 27. Mm. Man förbjöd alltså då att sälja vapen då till Ukrainas milis som var kopplad till nynazister alltså. Men sen så verkar det ha liksom blivit på något konstigt vis ändå, men den här bestämmelsen verkar liksom finnas kvar i alla fall. Det är på något vis som att det var liksom ett upplägg för att dokumentera någonting som skulle leda till någon form av ansvar eller ett utkrävande av ansvar senare. Och det här senare tycks hela tiden vara någonting som har koordinerats i förhållande till andra parallella utvecklingsperspektiv. Det är ju fan konstigt alltså. Utan planering är det inte märkligt. Det verkar ju liksom, de drabbas ju av otur hela tiden, och ju mer otur det blir, desto jävligare blir och så vidare, och så blir det bara värre och värre. Ja, ja. Ja, fantastiskt alltså. På hela taget. Och ja, det finns ingen klimatkris, säger man i Sky News i Australien alltså. Ja, det är konstigt. Det verkar komma det där också på en gång. Mm, det verkar vara teater. Tänk om det är illasinnad teater också. De här som anfört det där, det är inte bara godtrogna idioter alltså. Man har gjort med flit också i vissa fall. Mm. Hur ska man veta det? Det är ju lika illa vilket som. Alltså. Men ändå. Mycket speciellt i alla fall. Det får man nog fan uttrycka det som. Jaha. Elbrist, matbrist och vattenbrist och pengabrist. Alltså. Ja, vad ska man säga? Det blir bara för jävligt alltså. Och som sagt. Historien är vad den är. Och om man tittar på gamla burkar med cyklon B så har de minst en svensk flagga då. Och ja, googlar man på cyklon B så nog fan hamnar man i Ljungaverk. Det är ju som det är helt enkelt, och det kan man ju tycka vad man vill om, men det är så i alla fall då på det viset. Och ja, jag vet inte, vi ska väl ta en sväng med John Cleese i vanlig ordning, och han får stå till svars för den här hotellkritiken och får nämligen inte kritisera Norrland på det viset. De har inte alls varit hårt hållna och är i själva verket mycket ja, lättsamma och vältaliga va? Som hög social kompetens helt enkelt sådär. Ja, mm. Det kan röra sig liksom otvunget i många sociala miljöer helt enkelt. Mm, ja, men så alltså. Och
Ja, som sagt, jag vet inte om det är liksom egentligen så mycket att säga, men att man slår upp det nu i Aftonbladet och så vidare, så här, det är ju liksom, ja, det säger ju någonting också. I Norrland har vi ett Indien, säger det bland annat då, och det blir vad det blir alltså. Mm. Och det här är ju farlig grej för omvärlden, alltså vi kan inte ha någonting med så mycket naturresurser som där ingen begriper någonting om någonting, alltså det är direkt olämpligt. Direkt olämpligt för omvärlden faktiskt. Och han bor hur som helst på Grand Hotel naturligtvis, vad trodde ni liksom, ja. Och det är superbra alltså. Men i Umeå och Luleå så gömde de sig bara, och man har sökt Elithotell Mimer alltså, som inte vill kommentera kritiken alltså. Ja, jag vet inte. Elithotell, ja. Ja, inte bicker det då. Mm. Som sagt, det är som det är nu. Och ja, Washington ger sig på då Kinas techsektor. Ja. Mm. Det blir bra. Så kan man säga också. Och Biden ber Putin avstå taktiska kärnvapen i Ukraina. Och ja, vad ska vi säga? Mm. Vad fint liksom. Man ber Putin att inte använda taktiska kärnvapen, slagfältsvapen eller kemiska vapen efter Rysslands motgångar i krig i Ukraina den gångna veckan, rapporterar nyhetsbyrån Reuters. På frågan om vad Biden skulle säga om till Putin om denne ändå övervägde att använda sådana vapen, svarade Biden: nej, men gör inte då sådär. Och ja, vi får väl se liksom. Det här håller ju på att bli någonting väldigt, väldigt, väldigt speciellt. Och i Frankrike så är man inte lika pigga på makaroner längre alltså. Nej, det är man inte. Ja, de måste också ställa sig upp på Tyskland också. Det måste de göra överallt alltså. Nej, det gör det inte. Det är väldigt speciellt alltså. Det är mycket, mycket speciellt. Och man får väl hoppas, som vanligt i det här då, att den djupa staten i möjligaste mån tar sitt förnuft i fånga och inte börjar liksom trixa och mickla för mycket. Men samtidigt vet vi ju det, att de kan ju liksom inte bara ge sig så här, för det är för mycket som är gjort. Man har begått alldeles för grova brott för att man ska kunna förvänta sig någon, ja, behandling som man så att säga åtminstone kan förlika sig med att den existerar sådär. Det är som det är i den meningen. FBI har gjort 6000 så att säga frihetsberövanden och beslagtagit, ja, vapen då under sommaren alltså. Mm. Och det här är ju frågan, vad är det för någonting då? Den här geofencingen, är det någonting som hänger ihop med det här på något vis alltså? Ja. Spelar Christopher Ray dubbelt? Mm. Ja, kanske det va? Mm. Annars hade det nog varit svårt att få till det här skulle jag säga. Ja, det är som det är helt enkelt. Och ja, som sagt, det här med covid och det här, det får väl anstå då. Så där, det finns rättsprocesser igång i det här och det kommer att visa sig precis vad som är vad. Och som jag sa förra gången så är det ju det här med collateral damage också. Det stod inga andra till budstående medel, gjorde det ju inte det heller. Så, och det är det här med att tro att man ska då liksom mörda dem på Gitmo liksom. Nej, det blir värre då. Det finns kvar som man inte får fast och då blir det motverkan helt enkelt. Så det är ingen bra idé liksom. Det är en dålig idé. Punkt slut liksom. Ja, faktiskt. Det är många saker som går ihop nu. Och gör det inte, säger Biden till Putin. Och ja, vad ska vi säga liksom? Och, China enjoys an energy bonanza as NATO sanctions against Russia fails i Zero Hedge alltså. Och ja, nu är det ju som det är alltså. Det är desinformation rakt av i västerländsk media. Och det är meningen alltså. Och det är av den anledningen att människor ska upptäcka att det är på det viset. Förtroendet för det här systemet här i Sverige till exempel. Det ska försvinna. Det ska bort
av den enkla anledningen att systemet är någonting som är dåligt för den svenska befolkningen. Och det här är ju så att säga någonting som egentligen är i sak och är ju klart för länge sedan. Alltså. Men nu handlar det ju om det här med så att säga det som man ska ha varaktighet i det här. Och då handlar det här om folkbildning. Det gäller att få människor att förstå vad det är som sker. Varför ser utvecklingen ut som den gör? Och det är en ganska omständig process som vi befinner oss i tillsammans. Sådär. Och ja, det är jämmer och elände på sina håll och andra tycker det här är jättebra. Jag tillhör dem senare faktiskt. Det här är en fantastisk tid helt enkelt. Och ja, många är väldigt besvärade av utvecklingsriktningen just nu. Så är det också. Men jag tror att vi får väl hejda oss lite grann i det här just nu. Och ja, som sagt, det här med nazistflaggor alltså. Och svenska sådana alltså. Och Pippi och... Ja, det är väl som det är helt enkelt, tror jag. Det är som det är. Och ja, vi får väl ta tag i det här nu helt enkelt. Ordentligt. Nu kör vi helt enkelt. Och ni ska ha det största tack för allt ni gör som vanligt. Och med det så... tar väl vi och önskar varann en trevlig måndagkväll, så hörs vi senast på onsdag. Men det är som sagt, ja, magnituden på händelserna och frekvensen på de här händelserna är ju av den naturen att det vet man ju inte om man sitter här ikväll igen. Alltså. Det är ju så, vi får väl diska av timme för timme här nu, vad det lider. Okej, med det så i alla fall önskar jag er en trevlig måndagkväll, så hörs vi i alla fall senast på onsdag. Hej!